Det är värt. Det är en sak som jag skulle vilja prata med dig om. Vad? Någonting som jag vill prata med dig om också. Det är så att jag tror att jag är kär. Det är sant. Perfekt. Jag med. Det är sant. Helt perfekt. Säg vem. Du får säga först. Okej, okay. Du får gissa. Han går på skolan. Samma här. Hon går på skolan. Han är blond. Söt. Tack. Hon är också blond, men mycket, mycket sötare. Jo, och så har spännande blick. Du vet, det är sådär som man blir alldeles pirrig av de där vackra, bruna ögonen. Blå. Nej, bruna. Så är nästan mörkbruna. Ja, nästan sexiga. Ja, dina ja. Jag pratar om hans. Hörni, nu stänger vi. Carl Philip. Kom igen, säg ni, vad heter hon? Britta Lundin. Jaha. Vem är det? Britta Lundin, ögonen. Lite äldre tjej, du känner henne inte. Hon kan vara himla glad att hon har fått en så snäll kille som du i alla fall. Tjena. Hej. Ja, det är det som är värt. Hej, Carl Philip heter jag. Victor har pratat om det hela veckan. Han tycker det är kul med en killkompis. Hon gillar verkligen dig. Jag impade, jag skulle aldrig våga ha en tjejkompis. Jag menar, vad pratar man om? Du, nu börjar filmen om 5 minuter. Kom här. Hej då, Bert. Tja. Han är allt bra fin Carl Philip ändå. Verkar som regnet kommer igen.